I den här genomgången så ska vi ta och göra uppgiften. Ange KM till funktionen, då har vi y är lika med 4x. Så har du glömt det här med räta linjens ekvation, går du in på dallasmatte.se och kolla på genomgång på detta. Räta linjen står alltid på y är lika med kx plus m. Och här har vi ju inget m, men man kan ju om man vill sätta dit plus 0. Vi brukar inte skriva ut det. Det vill säga k-värdet är alltid siffran framför x-et och k-värdet tittar vi här, det är då lika med en 4. Det vill säga det är en linje som ökar hela tiden, den kommer gå åt det hållet. M-värdet, det är den siffran som inte har något x i sig och den har vi där, det vill säga m är lika med 0. Det vill säga m-värdet är ju vart den skär y-axeln. Och om vi tittar på ett koordinatsystem här så har vi ju y-axeln här och m-värdet är ju där 0, alltså m-värdet är ju i origo, så där har vi vart den här linjen skär y-axeln.